Ja. Ja. Jaha. Vad gör han? What? In 64 också. Åh, Carmageddon. Damn. Fucking broder. Jag ska få till Berghem så vi kan filma lite. Okej, here we go. Tjena Thomas. Ja, så. Nu är vi här. Välkomna. Tackar, tackar. Wow! What? Kolla den, Men in Black GameCube. What the fuck? Så den vet fan, den vet fan. Jag tror bara att det är ett bra spel. Ja. Ett bra spel i alla fall. Kul på Xbox. Du, där var Splinter Cell. Och det är bakåtkompatibelt till Xbox. 20 spänn styck, om du är sugen. Det blir lite snyggare. Du ser inte där några Digimon-spel. Jag var inte på PS, jag var igår på bilderna. Nej. Nej, det är lite... Daniel som håller på lite. Den var lite cool. Ja, det vet jag inte. Är det... Oh, det är ett stand ju. Standet till PS2. Nej. Ända sen jag var liten har jag velat ta ett. Nej. Alltså jag vet inte. Kan det vara någon sån... Reklam. Ja, någon Nintendo Land Wii U. Ja, så det måste vara... Ja, eller någon... Någon sån här lanseringsgrej. Är det till eller den tjocka PS2? Ja. Men jag ser det in. Det är sån från 50 till 300. Ingen aning. Ah, okej. Okay. Så att vi bara lägger ut den så får vi se. Ja, den är jag sugen på om du... Ja, ja, vi löser det. Nice. Nej, annars har det varit faktiskt. Jaså? Nej, inte. Det är spelmässigt. Tidningar har varit galet. Mhm. Har du något? Mycket, vi kör ihop här. Vi har sett klassiker nu, flera hundra sådana. Det är från 50-talet ju. Oj. Kalanka från 50-talet. 50 till 59. Oj, shit. Två sådana sjuka hus. Superroligt att titta på. Mm. Såna här. Oj. I bra skick. Så att, vad är värdet på sådana? Är det... 100-200 kronor ungefär. Styck? Ja. Det är ändå bra. Så det är typ. Ändå bra, ja. Men de har nu gått ner lite grann så det är bra att sälja på marknader och mässor och sånt. Mm. Så det blir ingenting som kommer ut. Kalanka känns rätt... Alltså det är för mycket liksom. Ja, det känns det. Som att... Ja. Men de tidiga är alltid bra. Mm. Det var inte mer så här Batman, Spider-Man... Något sånt. Lite roligt amerikanskt gamla chock. Oj. Det är inte Marvel. Då. Är det typ skräck eller vad? Samlade. Såna sex stycken i varje. Så oj. Så olika. Vad snygga album. De är väldigt fina. De är återtryckt. Så. Lite cat såna stora. Ah. Ja, vad är det? Det är complete. Oh! God damn! Oh! Åh! Oh! Nej! Ja! Åh, oh, så fett! Åh! Oh, bra! Det var skitcool ju! Frank Miller, Spider-Man! Jag visste inte om att han... Nej. Visste du det? Frank Miller, har han gjort Spider-Man? Du bara, när det är Stan Lee. Jag visste faktiskt inte att han hade skrivit någonting. Damn! Hade han... Ja, den tar jag. 100% alltså. Sådana här album tycker jag är så otroligt nice. Du har fastnat i det nu. Ja, jag är helt. Det är inte lönt att köpa lösa små. Nej, jag har slutat alltså, med det alltså. Ja, du måste det köpa 10 blir... för att det ska hända någonting. Ja, och så måste man hålla koll på nummerna i år. Och det blir så här, nej. Det känns skönare att bara ha det samlat. Typ. Hejsan, hejsan. Hejsan. Ja, men den lägger vi här. Har sett filmen American Girls. Nej. Den kom som ser till vinnet. Okej. Oh, vad snygg. Den är rätt fin faktiskt. Men man ska nog ha sett. Det blev en bok först. Och sen blev det tv-serie då. Sen har vi gjort det. Jag vill säga, det var ju snygg. Ja. Tyvärr blir det nu när det är nytt. Ja, klart. Det är ju dyrt med böcker liksom. Ja, den var jävligt snygg, det var den. Ja. Det är som sagt, man ska nog ha sett det innan. Ja. Det är han som gjorde Sandman också. Aha, oj. Ja, det vet du vilken det var. Ja, men det vet jag. Den får man nästan kolla upp lite. Ja. Häftigt. Kul ändå med. Ja, att vi kommer. Ja, verkligen.
Fan, det var en snygg tv du har här uppe nu. Ja. Shit. Bitat upp mig. Ja, jävlar. Jag får den skräpet som är där. Yes. Ja, men det var snygg alltså. Ja, jag gillar den faktiskt. Att får se när det funkar. Ja. Och så sitter de på framsidan. Slippa hålla på. Ja. Ah. Är det DVD eller? Nej. Ja, det sitter. Ah, så ska jag hålla på. Så ja, man kan ja, perfekt. Sätta upp någonting här som vi kan prova grejerna. Man kan bara ha något rullande där också. Ja, verkligen. Hittar du något med, Lasseman? Många så här coola böcker. Alltså. Figur har nya tur. Så tidigare folk började lämna in redan. De släpper sig återtryck. Ja. Så. Oj, det har redan kommit in. Ja, precis. Liksom, men de ska ju släppa jättemycket sådana reprints nu. Ja, det kan jag. De mättar för mycket. Ja. Synd att man inte ser lite bättre att det är återtryckta grejer. Alltså jag gillar ju det, men samtidigt det förstör ju också. Ja, alltså så. Ja. De är ju snygga liksom, men det blir sånt överflöd på marknaden bara. Hur är det med spantidningar? Är det någonting du har just amerikanska? Nej, jag har ingenting. Okej. För jag söker, det finns, vad heter den, Spawn Collection, volym 1. Ja, okay. Så söker jag fler sådana. Ja, för den var jäkligt bra och snyggt tryckt liksom. Ja. Så att, om du får in det så. Jag kan hålla lite utkik. Det har kommit lite olika. Fick Violator en egen också. Jag har för mig det. Ja, och sen, ja, de är tryckt. Man vet ju inte vad som har kommit i de tjocka. Nej, det är ju rörigt som vanligt. Ja, det släpps ju hela tiden. Ja, hela tiden. Hur mycket begagnat som helst. Ja, det är galet. Så har den här trycks i den här delstaten. Ja. Varför? Men det måste ju vara så. Ja, 100%, 100%. Men det är ju som de svenska företaget som trycker tjocka svenska böcker också i serietidningsformat. Vad heter nu de? Ganska nystartat. De har gjort sista Ronin och Transformers. Ja, du vet vilket. Ja, precis. Skithäftigt. Ja. Så kul ändå att någon har tagit tag i det liksom. Ja. Är det någonting som du tar in eller sådär? Det gör jag. Du gör det? Ja, jag försöker plocka in och varje. Mm. Sen är lite dåligt på att återköpa dem. Ja. För de är ju lite rätt dyrt för oss. De är ju stående här också. Såklart. Men de är ju bra. De är ju jättesnygga. Just nu har jag väl Ronin Turtles Yuzagi. Några stycken har jag stående. Ah. Här är mitt. Aha, okej. Okay. Nyhyllan. Ja, precis så här. Med lite kalsinlar ställt. Det bland bara varandra i. Den är för jävla bra. Vad lät det? Uff. Pac-Man. Ja, den är väldigt fet. Metallsan. Mm. Men detta också. Visst är ju budget, men kan du spela 4 på PS4? Oj. 40 spänn. Ja, men lite mer fet. Ja. Mycket content. Ja. Ja, nu var jag nästan lite igång på fantomen. Ja, de är faktiskt rätt feta. Alltså. Alla de här boxarna är riktigt coola. Ja, dude. Vad kostar han så? Fan, det skulle man nästan köpt i Mjölgen som man kan ha. Ja, vad kostar den? Den var skitsnygg. Ja, det sa den faktiskt. Känn på den. Åh, herregud. Dude. Det var galen ju. Ska du höra? Den är ju skitfet. Är det, typ, det måste ju vara nästan allting. Alltså, vilken box. Dude. Världens snyggaste box. Alltså. Där i ropet ska det vara. Han är så stolt att det ska finnas en serie som inte är producerad tidigare. Så där får du tag i den också. Han höll på den. Den var riktigt fin. 8,5 kilo glädje. Även dessa tycker jag. Även. Jag gillar fantomen. Så dessa är riktigt fina. Numrerade dem också, så det är lite kul. Nej, jag får rådfråga med händerna. Ska vi ta till som jag slår när hade jag varit du skulle jag köpt 2. En sealed och en som du kan öppna. Köp en så får du känna igen. Fantomen kommer jag få en smält. Vad gör du?
går igång på fantomen. Då har det gått för långt alltså. Då har det gått för långt. Va? Ja. Vad gör han? What? In 64 också. Åh, oh, Carmageddon. Damn. Det är ju snygga. Det är ju lådorna som är. Inga, jag vet inte om det är någon bra spel. Det här kan jag inte riktigt. Ja, jag är också dålig på N64. Men de brukar vara rätt dyra. De är snygga, ja. Så det är så. Så den här är ju superbashad. Men de här var schyssta lådor. Ja, bara akrylboxarna. Den är väl kanske lite. Mm. Eller någon ingen aning. Jag kan det för dåligt alltså. Nej, vad cool. Oh, det var detta här ska vara ospelbart, har jag för mig. Det ska vara riktigt illa. Den är till och med på tyska här. In Kraland. Får du tag i spelen så kan du ju sälja dem. Ska man lägga tid på det? Ja, det är ju... Och det är inte ofta man hittar N64 löst, liksom. Men håll på vissa. Kolla upp dem. Och sen så vissa som är verkligen höga. Håll lite på det. För det hitta spelen. Ja, det hade jag gjort. Alltså. Men sen är det inte så upplagan och sånt här också. Jag kan inte stoppa in... amerikansk spel i nej, man precis. Dubbelkollar det, så man får... Men alla, dessa är ju PAL. Så de är ju från EU. Alla verkar vara PAL. Mm. Denna kanske är amerikansk. Det är nog den andra. Den mm. Så du har ju PAL. Mm. Ja. Ja. Håll på vissa hade jag gjort. För att se om du kan hitta. För medan du fick tag på Mr. Gimmick. Ja, precis. Så att, ja, det var ju häftigt att se. Alltså. Det är kul att se vad så. Det här spelet då. Det är ospelbart. Okej. Okej. Därför vill jag ha det. Nej. Så blir jag så. Åh, coolt. Jag kommer fortfarande ihåg när du sa dina... Baseballkorten. Åh, häftigt. Det var häftigt. Nope. Så coolt var det inte. Ja. Åh, vad bra det var. Åh, gud. Du vill bara ha det ogjort. Ja, jag vill bara spela tillbaka. Känsla, ha det ja, men det var det värsta när man var färdig. Man bara, nu då? Ja, det var så jävla bra hela vägen. Jag vet, jag tittar på den första videon. Ja. Jag bara njuter. Mm. Som sagt, när du stänger av så vill inte ha för mig. Nej, nej, man får ju hålla det. Men man tyckte ändå det var över timmar. För snabbt. Eller var det så? Vad la jag när jag var färdig? Jag tror jag ändå la en 16 timmar, tror jag. Det blev det. Ja, okay. Jag tror det ändå var mer. Ja, jag har nu lagt mer sen ändå, ja, ja. Mm. Men ungefär 16-17 timmar med story och alltihopa. Är det bra för ett spel? Jag vet inte. Jo, men det är bra. Det är bra. Det är inte superduper långt, nej. Men en bra nivå, ja, tycker jag. Absolut. Ja. Jag tycker ju själv om spelen är typ så, ja men det tar 50-60 timmar, då blir man lite... Ja, då måste du dedikera mycket liksom. Ska jag ta de här 2 timmars passet? Nej, orkar inte alltså. Nej, det var roligt att höra dig. Ja, jag var ju så extas alltså. Ja. Alltså hela gången när man då såg trailer och man bara väntat ut den. Ja. Oh. Jag tänker mig att du ser detaljer som speltekniska. Jo, men det gör jag. Det är svårt att göra. Ja. Animationerna och alltihopa. Ja, lite så. Ja, men det var samma när man såg trailern första gången. Jag reagerade. Kolla vad gräsmattan, den är skitsnygg. Jag har aldrig sett något liknande. Wow! 4K. Jag går in i andra butiker så. Jag går och tittar på inredningen. Vad snygg hylla. Ja, men det är samma som nu. Vad snygg tv liksom. Ja, men det är kul alltså. Ja, väntar vi på våra burgers. Seriecentrum gick jävligt bra. Vad tycker du, läser man? Ja, nu är det klart. Let's go. Xbox 495. Det var lite dyrt. 150 spel. Alltså snälla. Vad är det? En våg? Nej, det är sån Wii-fittplatta, du vet. Men det är inget värde i det, liksom. Ja, vi tar 150. Det står Nintendo på. Oh, titta här, du. En Razer-mus för 200 spel. Okej. Nu ska vi se. Är du redo? Ja. Vi tar något. 100 kronor. Ja, då har vi varit inne på 3 stycken second hand butiker. Öppna hjärtat, vad tyckte du om det? Sök. Ja. FIFA 19, 200 spänn. Ja, jävla psykfall alltså. Ja, det var sjukt alltså. Jättemärkligt, för de har ändå varit aktiva typ ett år. Och det händer ingenting. Mm. Så det, ja, det är weird. Men sen så åkte vi till Björkå. De har ändå bra utbud, många spel. Men sen har de höjt det till 45. Och då blir man ju lite mer selektiv.
Och vi köpte ingenting där heller. Sen avslutade vi med myrorna. Jättefin lokal som vanligt, men vi hittade ingenting. Jag höll i ett Xbox-spel, var sugen och sen, nej, det blir bara att man köper det bara för att köpa det. Så vi la tillbaka det. Men i övrigt, Seriecentrum som vanligt levererar. Vi är jätteglada och vi fick med riktigt nice grejer. Du köpte två böcker. Alltid kul att vara där och fick med mig och... vi fick med oss bra grejer därifrån. Så att ja, vad tycker vi om rundan i övrigt? Det har ändå varit bra, vi har haft en bra dag. Ja, men käka bra mat. Ja, det var riktigt bra. Men sen second hand butikerna, you know, trash. Ja, vad säger vi om detta? All right, då är vi hemkomna från Seriecentrum. Alltså, magnifikt. Jag tänkte visa upp allting som jag köpte av Thomas på Seriecentrum, såklart. Sjukt bra, jag spenderade 1200 kronor och jag tänker att vi börjar med det som ni kanske såg lite av i videon. Vad plockade jag och sådär. Sen finns det också extremt mycket som ni inte har sett. Let's hug in, all right? We got a bag. Cool, right? Ja, yeah. Vi börjar först och främst med PlayStation 2-standet. Alltså sjukt, sjukt otippat. Som jag sa i videon, jag har velat ha ett sånt här ända sedan jag var liten. På grund av att varenda gång man såg marknadsföring för just PlayStation 2 så hade den alltid standet. Och man bara, it looks so cool. Mom, I want it for Christmas. No. But no. Så att stöta på detta på Seriecentrum. Helt fantastiskt, jag är sjukt, sjukt glad. Och just också att det är boxat. Alltså riktigt nice, och det var väldigt, väldigt fint skick. Jag kan faktiskt ta ut och visa om en stund här. Men alltså boxat, skojar du med mig? Den här kommer jag behålla i all framtid. Den här går ju som sagt rakt in i PlayStation-samlingen. Sjukt, sjukt otippat, galet. Alltså vad är oddsen på detta? Jag vet inte. Men det är galet. Da-da! Här har vi då standet. Riktigt snyggt med just det här blåa liksom. Alltså det kommer att se så snyggt ut. Jag tänker ju just, oj, en liten fläkt där. Får man ta bort den, putsa bort den. Thomas, för fan vad är det här? Nej men jag tänker ju som sagt, jag kommer lätt ha denna liksom bredvid Olof. Bang Olofsen alltså. Alltså det kommer att se så magnifikt ut. Jag är så nöjd. Och bara lådan. Ha? Bara den är ju värd någon miljon. Jag tror inte det finns någon i världen som har blivit så glad för ett stand. But here I am. Sen har vi då även lite tv-spel då. Och det kommer mer tv-spel, men detta här är som sagt, detta är vad jag plockade allra först. Vi börjar kort och gott med Digimon till PlayStation 1. Detta är ett fantastiskt spel och det väcker otroligt många minnen i mig och många andra garanterat. Det är ju så taget och det är så snyggt och det är så kul och det är så mysigt. Lite synd att det är Platinum, men alltså den var fin alltså. Den var riktigt fin, komplett och allting. Here we go. Andreas var lite sugen på denna. Han bara, ja, Digimon, jag ska, det är dem jag är efter, bla bla bla. Men sen så passade han på den. Och då tog jag den. Så att, sjukt nöjd med den. Den är bara fin. Okej. Okay. Sen har vi då den här 40 spänn. Bara covern tilltalade mig. Och Andreas sa att det ska vara ett jäkligt bra spel. Så jag tänkte bara, ja men vet du vad? Vi kör. Jag menar för 40 spänn, man tar den. Det gör man. Kom igen. Xbox, what you know about Xbox? Bre. Men in Black 2 Alien Escape till GameCube. 30 spänn. GameCube, 30 spänn. Are you kidding me? Hur ofta stöter man på GameCube? Det är inte ofta och jätteovanlig. Jag har faktiskt ingen aning. Men väldigt udda titel i alla fall. Så den var jag bara tvungen att plocka. Den fick följa med hem. Sen har vi denna. Jag har inte så mycket mer att tillägga om denna faktiskt. Jag tog den. Eller jag betalar ju för den. Men alltså, ja... Jag vet inte. Alltså, Shrek-spel, när man väl stöter på Shrek så brukar det vara tvåan. Så jag bara kände att, this kind of rare. Men jag vet inte. 20 spänn, man chansar, vad fan. Kom igen. Sen har vi det bästa. Alltså, mina damer och herrar, skojar du med mitt liv? Det blir ju inte bättre. Vi har The Complete Frank Miller Spider-Man. Och det är ju lite som jag sa just i videon där liksom att, alltså jag hade ingen koll på att Frank Miller, som ändå är en comic-legend, att han har skrivit Spider-Man. Jag hade ingen aning. Och Andreas hade ingen aning heller. Så att det blev bara en sjukt trevlig överraskning och jag menar 100 spänn taget alla dagar i veckan. Och den är fortfarande sealed, vilket är rätt sjukt alltså. Så att den här ser jag väldigt, väldigt mycket fram emot att faktiskt läsa. Så cool! Älskar också designen på Spider-Man där. Riktigt snygg. Alltså, what? Thomas bara levererar. Varje gång. Åk till Seriecentrum. Åk. Efter den här videon, åk dit. God damn, it's so good. Yep, there we go. Thank you.
Då kommer vi in på nästa köp och detta blir lite svårt för mig att visa. Men jag tycker att jag visar upp godbitarna i alla fall. Det är 3 stycken stora kassar med grejer. Vi har konsoler, lite spel, tillbehör, kontrollers i massor och massa gött. Så vi hoppar in, here we go. Vi har då lite spel här och detta är väl sånt som inte är riktigt färdigsorterat liksom. Så jag fick en sjukt bra deal på allting. Obviously, 1 och 2 för allting. Tycker jag är sjukt bra deal. Så ett jättetack till Thomas. Så vi kollar igenom de här lite snabbt då. Vi har Fable, det första Fable till Xbox. Riktigt nice. Komplett fint skick liksom. Sen har vi då Gudfadern till Original Xbox. Älskar den här game-loggan. Stickern liksom. The Warriors till Original Xbox. Den här kommer jag faktiskt keepa. Fan vad cool. Alltså riktigt coolt. Ska vara ett bra spel. Kommer inte ihåg om det släpptes i 360 också. Eller om det var bara... Jag kommer inte ihåg, men ska vara ett bra spel i alla fall. Och på tal om bra spel, GTA San Andreas, bland det absolut bästa GTA någonsin. Alltså riktigt, riktigt sjukt. Före sin tid och allting, ni vet, jag behöver inte prata om det så mycket. God damn it's good though. Sen har vi ett annat riktigt bra spel, tyvärr inte värt något sådär. Men det är ett jäkligt bra spel, Battlefield 3. Och detta är Premium Edition, så att, kind of proud of that. Thank you. Sen har vi Army of Two. Riktigt bra spel. Sov inte på den här skiten. Hela den här serien är riktigt bra. Och sen har vi mitt favoritspel, Just Dance 4. God damn. Nej, ni vet varför den är med här. It's a flippable title. Cool. Då går vi in på lite konsoler och sådär. Och då börjar vi lite snyggt här med en PSP. Och detta är modell 2001, right? Ja, precis. Så att den har ju lite bättre skärm och sådär då. Där är jag. Nej, men riktigt nice att den har följt med. Tyvärr så är här då inget batteri och ingen lucka. Detta var liksom saker som han som sagt inte hade gått igenom riktigt. Just därför fick jag till en väldigt, väldigt bra deal. Dessutom så var inget spel i, vilket var lite så här fan också. Men en PSP, alltså... Kom igen, skitfett. Man bara, ja tack, tack så mycket, PSP cool. Bam! Vi har en Game Boy, original Game Boy. Jag har faktiskt aldrig ägt en original Game Boy, vilket är riktigt sjukt ändå på ett sätt. Men nu har jag den. Ingen aning om den funkar eller inte, men det är inte därför jag har köpt den. Utan det är bara så här kul att ha och snyggt i en hylla liksom. Men här har vi originalet, kolla vad tjock den var ändå. Den är ändå snygg, alltså det är, ja, cool. Sen det här tyckte jag var jäkligt nice. Vi har då 2 stycken originalladdare till Nintendo 3DS. Lite ovanligt att stöta på ändå skulle jag säga. Så att här har vi liksom 2 stycken 3DS-laddare. Så är det någon av er där ute som behöver en extra eller som faktiskt har blivit av med den, så hojta. Så får ni en bra deal. Sen har vi en rustapåse. Bara påsen i sig, va? Och här har vi då bland annat GameCube, strömadapter och PS2 och lite sådär. Det är lite sladdar helt enkelt. Wow! Sladdar, Primus. Häftigt. Sen så plockade jag även upp då en PS3 Super Slim. Den här grillen då liksom. Nice. Kan vara 500 gig-varianten. Jag har inte kollat upp det ännu, men riktigt nice find där. Så då har vi... Det är bara till att räkna nu hur många konsoler vi har uppe. Så bara fortsätt räkningen för att... God damn. Sen har vi även en bakåtkompat... Nej, jag skojar. Här har vi då en PS3, fat, lite repig och sådär. Lite tråkigt, men vi får se om det är 80 gigan eller vad det är för någonting. Men riktigt nice. Sen den här featuren, det är inte alla som har koll. Man kan faktiskt vrida. Så det är lite coolt om man vill det. Japp. Så en sån blev det där också. Här har jag för många konsoler. Vad ska jag göra? Fuck. Här är något tillbehör. Jag vet inte vad det är, men... den är med i alla fall. Vi har en PlayStation 2-kontroll. Riktigt nice. En till PlayStation 2-kontroll. Cool. En PS3-kontroll. Och det är DualShock. Nej, det är... Jo. DualShock 3. Nice. Så det är inte bara den 6-axis. You know. En PS3-dosa till här. Också DualShock 3. Väldigt fint skick på den faktiskt. Och även då med laddningssladden och synkkabeln. Sen har vi en Dragon-kontroll. Och det är ju en specialare då, va? Så man kan spela i turbo, slow motion och... Ja, man kan fuska i alla spel. Står ni 5 på den, så att den har ju varit ute till försäljning innan. Men sen har den bara legat i en påse och dammat. Men riktigt nice. Ingen aning. Värde eller vad... Är den bra? Dålig? Ja, ingen aning. Men cool. Där var den. Fett. Sen har vi världens äckligaste kontroll. Vi har en tredjepartskontroll som väger som ett kuvert. Alltså... Där, det är nog där. Det måste det vara. Riktigt vidrig. Alltså ospelbar. Usch! Den kommer jag kasta. Sen är det liksom, det är lite sladdar och strömadapter och sånt. Det behöver jag inte visa upp, okej? Okay? Så att, men det är inte slut där. Vi fortsätter. Vi har en original Xbox. Med även en sån här. Riktigt cool. Spännande också att se om hur många av dessa som funkar. Och sen också,
era spel i dem. Det är alltid lika spännande faktiskt. Så att en original Xbox, riktigt trevligt faktiskt. Underbar maskin. En av mina favoritkonsoler måste jag säga faktiskt. Väldigt, väldigt. I love it! Sen har vi då en Xbox 360 Slim här. Riktigt nice. Tror det är den med 250 gig i. Snygg design liksom. Pussa upp denna och se om det är något spel i. Kanske Minecraft. Coolt. 360-kontroll. Nice att ha. Tyvärr ingen lucka, men jag har faktiskt extra luckor i bakluckan. Sen har vi en tredjeparts Xbox 360-kontroll. Den är inte helt för jävlig om man ska vara ärlig. Den är inte så bad. Men den är ändå, you know, men ja. Ja. En original Xbox 360 handkontroll modell S. Lite sliten på stickan, lite tråkigt faktiskt. Men den är här i alla fall. Coolt va? Tumma upp. En Xbox 360-kontroll igen då. Utan backlucka. Utan backlucka, jävla skit. Ett headset. Någon som vill köpa den då? Hej, det är Primus på Nörderiet. Ja, ja. Nej, men perfekt. Ja. Ja, vi har precis fått in den. Tredjepartskontrollen. Det är bara att jag hämtar den. Absolut. Jättebra. Hej, tack. Och sen är det lite sladdar igen, som jag sa innan. Det är mycket sladdar. Ja, är det slut där, frågar du? Vi har ännu en Xbox 360 Slim med den matta färgen. Vilket är också, ja, den är snygg. Så det är cool, då har vi den. Och sen har vi även en PlayStation 3 Slim då, den här, den bästa modellen av Slim, helt ärligt. Egentligen den bästa modellen av PlayStation 3. Den är mest liksom, ja, den är bra. Den är hållbar. Den går inte sönder. PlayStation 3 handkontroll. PlayStation 3 handkontroll med sladd. Och ja, det är kanon. Alltså då med, så att man laddar. Ingen bryr sig på saker. Xbox 360 med lucka. Fantastiskt. Riktigt trevligt. Säkert den som inte funkar, varför det? Sen har vi även en Nintendo DS-laddare. Det är ju faktiskt inte samma som 3DS-en som kanske många tror. Men så är inte fallet, nej. Utan det är lite annorlunda. Så att en sån också, riktigt nice. Som sagt, original. Alltid bra att plocka sådana, alltså på riktigt. För att ibland stöter man på konsoler, just handhållna som en DS, 3DS och sådär. Och så är det inga laddare. Och då känner jag inga problem för min del. För jag har ju nu jättemånga. En Nintendo-pistol. Cool. Ja. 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 Det här kan vara det bästa jag köpte. Oh, thank god. Guitar Hero. Sådana här jävla... så att man kan fucking synka skiten. Väldigt svår att hitta. Så bara den är ju värd 4000. Sen här har vi en påse med... sladdlösa, hör och häpna. Två stycken sladdlösa doser till Super Nintendo. Analoga spakar. Coolt. Heter det så? Analoga spakar. Ingen aning, skitsamma. Lite så här skönt klickljud, men ändå är det skönt att spela på. Ingen aning. Men riktigt nice. Alltså om man så här, you know, man pallar inte sladdar. You know. Ändå bara, no, you know, that's pretty cool. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Och jag tror att där har vi det. Jag tror inte jag missat någonting sådär. Som är såhär, kolla den här är skitcool. Men ja, där har vi det. Sen som sagt, vi får se om allting funkar. Är det spel i någonting? Vi får se helt enkelt. Jag hoppas ju på det. Men det är alltid lika kul. Och än en gång, shoutout till Seriecentrum. Shoutout till Thomas. Alltid lika kul att vara där. Och alltså fan, jag älskar den mannen. Han är helt fantastisk. Så att, nej, nu ska jag gotta mig helt enkelt med att testa lite system. Och njuta av min kväll. Och jag hoppas att ni njuter vidare av videon. Vi hoppar över till Andreas och Primus i bilen. Varsågoda. Men vi avslutar den här videon. Tusen tack för att ni har kollat på den. Tryck på tummen upp. Följ Andreas på Twitch. Hans Twitch streamar nu varje fredag klockan 18. Så följ hans liv där. Och han har även en vloggkanal nu. Så det finns också länkat i beskrivningen. Prenumerera allt det där. Ni vet vad ni ska göra. Må bäst. Nörderiet is out!